på den högsta nivån inom min sport. Jag har inte alltid varit där, men jag har lyckats ta mig tillbaka tack vare glädjen och kärleken till cyklingen. Ända sedan jag var liten har jag älskat att tänja på gränser. Att vi alla ser världen på olika sätt. Satsa på det. För i slutändan så är det det som kommer att inspirera dig och